Johnny bråttom skyndar fram igenom stan. Han är stressad och har varit det hela dagen. Men när Johnny ska gå över gör han följande manöver. Titta vänster, titta höger, titta vänster och gå över. När gatan är fri. Barbro Starviks bort i trissan klockan två. Hon får springa för hon hinner inte gå. Men när Barbro ska gå över gör han följande manöver. Titta vänster, titta höger, titta vänster och gå över. När gatan är fri. Inga strulig ska få kvartssamtal om Per. Han har pratat, bråkat, varit till besvär. Men när Kaxig springer snabbast i vår klass. Snabbast springer han när han ska köpa glass. Men när Arne ska gå över gör han följande manöver. Titta vänster, titta höger, titta vänster och gå över. När gatan är fri. Bara bam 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 bam. Bara bam bam.